Jag undrar hur det ser ut i Hässleholm i framtiden. Det skulle vara enklare att planera om vi kunde veta hur det blir. Fast så funkar det ju inte. Men om vi planerar blir det mycket enklare. Därför har kommunen en översiktsplan där man planerar hur det ska se ut i Hässleholm om cirka 20 år. Då behövs det bostäder. Hässleholm växer. Ja, det föds nya barn hela tiden. Och folk kommer hit för att jobba och bo. Många vill bo mitt i stan och ha nära till allt. Ja, och en del vill ha eget hus på landet. Och nära skolan om man har barn. Sen flyttar barnen hemifrån. Då vill man kanske bo på ett annat vis. Men vi måste ha vårdcentraler, parkeringshus och fabriker också. Mm, och idrottshallar, mataffärer och pizzerior. Allt man behöver. Ja, om folk får bygga vad de vill så blir ju alla glada. Och ännu fler flyttar hit. Men hur tänker du nu? Vi kan ju inte bygga överallt. Fortfarande måste det ju finnas parker i stan och skogar där vi kan plocka bär. Och alla våra sjöar. Ja, det har du rätt i. Vi måste vara rädda om naturen och sjöarna. Och vårt fina dricksvatten. Hur gör man med vägarna då? Det behövs ju nya vägar så alla bilar och lastbilar kan komma fram. Jag tycker det är smartare med järnväg och fler borde åka buss. Jo visst, men bussarna behöver ju också vägar. Då kanske vi ska fortsätta att bygga där det redan finns cykelvägar och bussar. Ja, det är smart. Och vi måste planera för den snabba järnvägen så fler enkelt kan bo och leva här. Därför är översiktsplanen så viktig. Vi planerar för framtidens generationer. Det här är vår stund på jorden och vi ska leva här. Och barnen och deras barn ska växa upp här. Därför måste vi planera. Vill du vara med och påverka framtiden i Hässleholm? Just nu pågår arbetet med kommunens översiktsplan. Allt material finns på kommunens hemsida. Tala om vad du tycker.